Hallå, hallå! Pil i huvudet kommer när som helst nu! Där kommer det! Välkomna till en ny adventure map på Duel Gaming. Vad kör vi idag? Den heter The Witch. Häxan! Häxan heter den och finns på Realmen, gjord av Let's Taco som gjorde den här med riddarna. Ja. Det som skilde sig här, det var att det här kitsystemet här var dum i huvudet helt enkelt. Ja, vi fick inte välja. Vi var tvungna att välja player 1 och 2. Ja, så jag tog player 1 och du tog player 2 och du blev Archer. Jag blev ju det. Ja, jag var där förra gången så nu får vi byta. Ja. Då right-klickar vi här, ska vi se hur det här går. Day 1! Jag har ingen koll på det alls. Jag har inte kikat någon trailer eller läst någonting om det. Jag tror vi ska genom skogen faktiskt. Här ska vi nog sätta något, va? Tror du det? Ja, det tror jag sen också. Ah, welcome! You must be the witch hunters! Jaha, vem pratar med oss? Här bakom. Står han här eller? Där är han, ja. Jag tror det är han. Gatekeeper Joe. Hold on a second, I'll open the gate. Okej, tack så mycket. Jaha. Tack, Simocka. Då behöver vi bara... Right click a village to begin conversation. Så trögt. Right, make sure to talk to Major Wendell. His house is the one with the purple windows. Mhm, okej. Purple windows. Nu pratar jag med han igen. Welcome to Twilight Town, säger han. Gatekeeper Joe. Twilight Town, här är Joes house. Ja, och lila var här borta till höger. Okej. Tänkte jag skulle kika de andra ifall det finns något gött in i huset, man vet ju inte. Det kan finnas potions som det var tidigare. Ja, jag har ju ingen aning. Jag har bara Swiftness Potion här som jag fick by default. Jag gissar ju med tanke på att den heter The Witch att vi ska jaga Witch. För han sa ju we are Witch Hunters. Så vi ska jaga och mörda Witch. Ja, vilket otroligt jobbigt hus Joe hade. Okej. Okay. Det var jättejobbigt. Ska jag pratar med den här jäveln. Ah! Hej! You must be the Witch Hunters. Ja. Ja. Han är väldigt trög på att prata. Thank you for coming to Twilight Town to help protect us from the witch that's been terrorizing us. Jag undrar om vi kan träffa Edward här och Bella. Kolla hur figgen. Väldigt fint figgen. Ja, det var faktiskt det. Get ready for a lot of talking because I'm going to give you all the information you'll need for sleeping and tasks and all that. Sleeping? Jag vet inte hur man sover, hur fan gör man? Every time the day ends, you'll need to talk to Gary. You can teleport to his house using the signboard in front of my house. Mhm. Vart då? Ah, här! Ja, där var det visst. Teleport till Alec... Okej, okay, då förstår jag. Så varje dag... varenda tid som dagen slutar så ska man prata med Gary. As soon as you wake up, come talk to me and I'll give you your tasks for the day. For today's tasks, I'm going to need you to officially meet all the townspeople. Here, you can start with me. Just right-click me again. Ja, det gör vi det. Plopp! Och du gick in och loota. Ja! Nice to meet you. I'm Major Wendell, the Major of Twilight Tövene. Så första uppdraget är att vi ska träffa alla i staden. Ja, jag har inte sett någon mer. Måste du gå tillbaka till Joe då? Jag börjar med Steve. Alltså, hittar du någon sån? Ja, det är bara att gå och klicka på tavlan. Ja, du tepade dit. Ja, precis. Då har vi Crazy Steve här då. Var han hemma hos sig eller? Han står här och ser jävligt crazy ut. Ja, ah, han har spectral på sig, jag ser han. Ja, jag klickar på han. Han säger några konstiga tecken. Jaha, du. Vilken idiot. Vi går till nästa. Då tar jag Elisabeth då. Ja. Tre har vi. Hello! Nice to meet you. My name is Elisabeth and my daughter upstairs is Darcy. Elisabeth, ja. Då ska vi se om vi kan... Jag tar Gerald. Upstairs, sa ju kärringen. Kärringa, jävlar, sa ju upstairs. Hej, nice to meet you, I'm Gerald. Ja. 4 av 7. Jag får inte prata med Darcy. Men hon är ju stum. Ja, det är en bebis. Okej. Okay. Kan jag skjuta Darcy? Jag har Maisie här. I'm Maisie, the official gardener of this fine town. Jag ser att du har gjort väldigt fint gardening work här. Har han gjort det? Ja, verkligen. Vackert brunt gräs är det. I hope dejligt. You know we appreciate you protecting us from the witch. Ja, för fan, det är lugnt, ser du. Här borta ser jag en rackare. Står och lyser med sin spectral. Vem var det? Det var Gary. Har du varit här? Jag har Joe här. Han klickar på en. I believe you already met me, but I'm Joe.
the gatekeeper, you need permission from Major Wendell to come in and out. Okej, okay, det borde vi ha. Nu har vi träffat alla! Pleasure to meet you. I'm Gary, I'll be your innkeeper for while you're here. Just det. Så, aha, det är där vi ska sova. När dagen är slut, då sover vi hos Gary och sen går vi till Major, sa han väl. Det här borta är Gary, han är längst bort där. Yes, jag ska bara läsa i chatten här. Speak to Gary to sleep. Exakt. Då ska man prata med Gary och as soon as you wake up, come talk to me and I give you your task for the day. Så vi ska sova och sen går vi till majoren. Ja. Väldigt specifikt det här. Ja. Väl gjort. Väldigt styrt, det är bra. Ja. Time, åh oh, nu sover vi. Nu, han söver oss. Nu sover jag. Okay. Dricker i sömnen. Ja, hade du också potion? Ja. Det är en säng här någonstans. Får jag sover på efter. Där, oh, hej. Aha! Vad skönt vi sov. Ja, det var inte dumt inte. Ska vi se vad today's task blir då. Ja. Jag hittade ner. Det var det här jobbiga huset du snackade om förut eller? Ja, alla husen var så här inuti när man försökte ta sig runt. Nu ska vi till majoren Wendell som egentligen är en borgmästare. Mm. Ja, just det. Ja, jaha, just det. Major's vänta, house. Han då? Jaha, här står han. While you were getting your beauty sleep, I was walking around town last night and found something terrible. Asså? It was softies. I found hard evidence that one of the residents of this town is working for the witch. Se på hard evidence. With that being said, your task for today is to investigate around town and find the traitor. Aha! Talk to the townspeople for information on the traitor. Nu, precis, ta fram yxan för nu jävlar. Nu ska jag ska börja med hota Gary för han sövde oss nyss. Ja, det är ju typiskt Gary alltså. Ja, gamla Gary, han har ju alltid hållit på så sen 1983. Ja, söver folk alltså. Hör klickar man? På honom bara. Ja. Eller vad sa du? Ja, man ska högerklicka. Ja. I've been here since you went to sleep. Ja, han hade bara det att säga. Ja. Okej. Vi får prata med de andra för vi måste ta reda på vem som är traitor här alltså. Det kan ju fortfarande vara, han kan ju ljuga. Det kan ju vara du och jag också. Det beror på vad han gjorde med oss i sömnen. Yo. Yo! Vart är yo? Det var det här huset jag var i när jag tyckte det var jobbigt. Ja, det här var riktigt drygt hus. Ja. Hittade ju ingenstans. Men Joe är inte hemma. Nej. Vad säger det? Här står det någon. Det kanske är Joe. Ja, men det är ju Joe. Är det Joe? Ja. Här är Elisabeth. Det är ju gatekeepern ju. Pratar du med Joe så pratar jag med Elisabeth här då. The mayor is having you investigate. Well, feel free to check my house. All right. Det har vi redan gjort. Ja. Kolla en gång till. Jag pratar med Elisabeth här då. There's a traitor and it's one of us. Ja. Oh. Yes. Oh. Vad kan vara bevis på att han jobbar för en häxa då? Jag har hittat något bevis här ute. Det är blod och en yxa. Kolla yxan här. Ja, fast det är en skalle här också. Men för helvete! Det är figgen igen. Hugg i huvud av fäggen. Fäggen? Visste du att det finns ett ställe som heter Fäggen? Nej, men nu vet jag det. The more I know. Ligger utanför på vägen mellan Jönköping och Ullared har jag för mig att det var. Trevligt. Och nu kommer en massa tittare skriva i kommentarerna att jag är från. Jag bor där! Ja. Men Gerald säger, you're looking for information regarding a traitor. Here, take my security camera. It was recording all. Ja, precis. It was recording all last night. Så nu har vi en kamera. Look for someone that can play the camera's footage. Nu måste vi ha en bandspelare. Mm-hmm. Vem har vi här? Här var ju majoren. Han kanske har. Det är ju klart. Han är ju rik. Var ju, vänta nu, vart är jag? Steve? Hette han Steve? Nej, han hette major någonting. Vart är du, Steve? Här uppe står han. Ja, han Steve. Som var konstig. Han pratar massa strunt, ja. Ja, men han kanske... Nej, han sa samma sak. Ja. Aj! Prova lägg din säng. Det var skitcoolt. Jag ser att det är coolt. Såg du då? Ja. Oh, jävlar! Ja, det var coolt.
Vem har bandspelare då, man tror? Vad har vi här då? Absolut ingenting. Rip Madison och... Nej! David! Nej, det är jag! Du har ju dödat! Ska vi gräva upp dig? Gräver du nu? Ja, nu gräver jag. Okej, nu lever jag. Så, ah, nice. Då går vi. Ja. Har vi var... Macy, var du där? Nej. Har du bara spelare? Nej. You're looking for information on traitor. I honestly have no idea. Nej, vem, jag förstår det. Finns det någon videoaffär? Finns det någon blockbuster här? Vem bor här då? Det var ju Elisabeth igen. Pratar du med bebisen? Nej. Bebisen kanske har en bandspelare. Darcy. Det går inte att prata med bebisen. Nej, det gjorde inte det. Nej, den är bara dum i huvudet och går i en fyrkant här. Nej. Fasen, det var barriers här. Jag trodde jag hade hittat en väg upp på taket. Men om vi pratar med Major igen här då. Ja. All you have to do is walk around town, search resident house and talk to residents. Vilka har vi inte pratat med? Vi har Macy, Gerald, Joe, Elisabeth, Gary och Steve. Macy tror jag inte vi har pratat med, va? Då trycker vi på Macy. Vem är det som står här ute då? Jaha, det var Elisabeth. Och, ja, aha, Macy där. Visste ingenting. Nej. Men är det någon sorts bandspelare vi har missat i ett hus då? Ja, du, det är frågan. Jag ska ta TP-skyltarna här. Ja. Då kan man köra dem i ordning. Ja, precis. Steve, har jag varit hos Steve? Ja. Look for someone that can play the cameras footage. Så det är en person vi ska prata med. Vi har ju pratat med alla. Har vi verkligen då? Nu tar vi dem i ordning här. Du var ju Steve nu, va? Ja. Ta Gary. För det var ju någon som inte var hemma. Oj, hej. Här! I can play the footage on that camera for you if you like. Ja, han har tagit den igen. Ja, han bara joink och bara snodde den. Ja, men det där kan spela upp. It looks really fussy. I think the camera got damaged. I'll try to fix it. Come talk to me again tomorrow. It should be fixed by then. Så nu ska vi typ gå och lägga oss då, eller? Ja, det är ju natt här. Jag ser stjärnor. Vi har ju varit vakna i minst 5 minuter nu, så att vi måste gå och lägga oss. Ja, jag börjar bli riktigt, riktigt trött nu. Är väl häråt, va? Är det Joe vi ska till? Nej. Steve. Här. Nej, vänta nu, vart är jag någonstans? För jag har ju skyltarna här. Jaha, du är vid dem. Ja, då är det. Jag vet inte vad han heter, men det är till vänster här i alla fall. Jo. Nej. Där är du. Ja. Här är jag. Här är det. Ich bin hier. Ich bin wieder hier. Bye here. Gary var det. Ja. End of the day. Men det var ju här vi var nyss, va? Ja, det var det. Varför skvatsar han? Åh, så gick du därifrån. Hans spel. Kan jag? Slår du mig nu? Man ser om man trycker på F5. Gjorde man? Ja, för man hade en sån här pumpkin på huvudet. Jaha! Jag förstår. Nu ska vi titta på footage. Han borde ha klart det nu som vi... Ja, just det han är borta! Hörru Gary Buse, vart har du tagit vägen? Här Gary Sinis, är du här? Okej. Okay. I hate to say it, but the footage cannot be fixed. You'll need to find another way to catch the traitor. Nämen! Så det var ju en riktig waste of time det där då. Då gjorde vi det helt i onödan. Ja, nu stänger vi innan i trapdoorn här. Ja, bra. Då kan han inte komma någonstans. Nej, nu är du fast din jävel. Vi får gå och prata med alla igen. Ja, men då tar vi... Ska vi ta skyltarna här och sen bara ta dem i ordning? Ja, jag kan ta Steve. Gary var vi hos nyss, ja. Ja. Tar vi Elisabeth här då. Hallå Elisabeth. Steven då. Vart är du Steven? Even Steven. Jag hittar inte. Är alla borta? Här, det står någon här ute. Ja, det var Elisabeth då. Var det? Hon sa punkt, punkt, punkt. För det var det jag skulle gå till nu. Jag tror att det här är en konspiration. Här har vi Gerald. I've had this candy stand for what feels like forever. I have this candy stand. Ja, just det.
Men hon, Elisabeth och Darcy står här ute och glor bara. Här står det någon också. Vi är vid gravarna. Jaha. Det är Macy. There's two. These two were slain by the witch not that long ago. Åh. Oh. David och den andra, eller? Ja, ja, precis. Så de verkar vara ute nu. Kan vi hitta någonting runt gravarna som är bevis? Ja, kanske. Kan man prata med den igen? Nej, han sa samma sak. Ja. Han står på en knapp. Det är det som är konstigt. These two were slain by the witch not that long ago. Ja. Men, de kanske är ute för att det är dag. Jag vet inte. Mm. Det här var en jävligt annorlunda karta. De är ju så svåra att se när de har såna bruna kläder allihopa. Ja, nej! Oh no, don't tell Major Wendell why I think the traitor stole the gate key. Oh, Jesus, my Jesus. Oj, vad hände? Could you search the townspeople's houses for the key? Just look for a new chest placed in one of their houses. Whoever did this has to be crazy. Jag vet vem det är! Vet du? Crazy! Jaha, Steve! Steve! Vart är du, Steve, din gamla babian? Vi ska hitta en kista här då, Steve. Du hittar den! Twilight Town Key, då går vi tillbaka med den, antar jag. Till Joe. Ja. Joe, we got your key, Joe! Vad fan går det? Vad skylt där. Jaha. Jag tog nog att kika lite på den. Fan, vilka bra investigators vi är. Ja, här, hej. Så, I can't believe it, you actually found it! Men vänta nu, då var Steve en av dem. Ja. Oj. Thank you so much, you saved me from possibly getting fired. Ja, och inte bara det, utan mördad också! Ja, av häxan, surtant. Surtand? Surtand, ja. By the way, Major Wendell stopped by and told me he was looking for you, såklart. So I recommend you to talk to him when you get the chance. Ja, då tar vi chansen då. Vi har ingenting bättre för oss. Vi får inte betalt för det här jobbet ändå. Så att... Nej, precis. Och vi bor ju inte ens här, så jag vet inte varför vi gör det här. Nej, vi gör det helt gratis. Ja. It's about time. I've been waiting forever. Earlier today, Crazy Steve was reporting missing. Jaså? Då kanske någon som försöker... Skjuter du? Någon som försöker göra så att det ser ut som att det är han som har gjort det. Det kan du ju vara. Gatekeeper Joe told me that you found the Twilight Town key in his house. Hur gjorde han det? Ni har inte pratat med varandra än. Nej, sms kanske. That can only lead to one thing. Crazy Steve is a traitor. Jag tror inte att han är det. Jag tror att Crazy Steve har blivit kidnappad och någon har lagt den i hans kista. Frama honom. Exakt så heter det. He probably fled town after he stole the gate key and realized we were getting onto him. I want you to tell Gatekeeper Joe to open the gate. Gör det själv, för ni hade smsat varandra nyss. Ja. Then I want you to head down to the pathway to Tree Village. Once you arrive there, you need to find the Tree Elder and speak with him. If Crazy Steve passed through there, the Tree Elder would know. Run along, tell me what you find out. Jag trodde att det här kartan bara var den här staden. Ja, men nu ska vi ut på äventyr. Ja. Oj. Då ska vi se åt Joe att öppna dörren och sen ska vi gitta. Ja, man. Okej, okay. Ja, då säger jag åt den här då. Gitta hjärnet, you're heading out. All right, I'm opening the gate now. Vilken du själv det. Snyggt, öppna, fort för fan här. Jag hjälper till. Nu jäklar. Vad fort det gick. Ja, det här får man slut på direkt. Vi hade ju kunnat gått här och direkt. Ja, det hade vi faktiskt. Where the tree villagers are very strange. De är så stiva allihopa kanske. Vi får se dig i nästa avsnitt. Ja, får vi göra. Håll ut. Ni får jättegärna tumma upp videon så länge i alla fall. Och lämna lite en kommentar här nere i kommentarsfältet. Ja. Så kommer det komma lite skärm nu med knappar och så vidare. Får vi trycka på dem ifall ni vill prenumerera och så. Ja. Vi hörs imorgon. Hejdå! Hejdå! Jaha, du springer. Ja. Ja.